alltså som tar sig om Syria och Egyptaland, ja? Syria till det reja, Egyptaland till det gröna. Bäge grisk rutcher som och som efterkommer rutcher 18a Alexander den Stora. Löjar ner i baun, och så grikst. Och här har du Antiochos, som jag snackar för för, som kommer fram med 145 för Krist, och som är så aggressiv, som är aggressiv, att han täcker över, han vinner förstör han parst av Egyptalandet, men släpper inte att täcka det fullkomligt över, och så till det vilja romare inte han ska göra det heter. Och att han så bestämmer sig för att han inte är så att det är snilt att att ha så jötarna här i mitten här på ett och sätter sig för ut att göra dem. Och ta för till den här upprösten att det säger motstående. Och inte om Messias böner till Gud om att lösa dig på sjöresen rävliga tralta om dem faktiskt. Här som allt som har gödat dem att göra. Vi räfsa harst ofta vid dejan. Så kommer man att lära nog så precis. Det är mitt just här. Här var vi en händing. Det var en liten bygd som är modern i Juda. Och här var en händing som hände så det är nekvasan i Juda. En syrskur Eve Mauer, här alltså inte en generaler, men slacker Eve Mauer. Han gav de lokala ordrar till att offra ett höj offer. Inte ett offer till Gud, men till en höjtna Gud. Och tar som var av Hasidim rörslen i här tar Aktao under skulto. Och så har du i bygden en man som heter Mattatias. Han är Mattatias hasmonerare. Och det är det som jag har ibland att lära mig. Men hasmonerare det är det samma som makaberer. Det vill säga folk som hasmoneriska dynastier och de som makaberiska dynastier det är det samma. Så det finns navnet makaberer så att Mattatias han är i bygden så här. Han säger att det gänga för sig. Och han här närlagaren han säger att han skulle få sin från han kan få en lön. Folk att fyra vi känner i pjui att offra till ett höj offer. Men Mattatias han för simpelthen han tänker simpelthen och dräper han jötan som är färgvets ger till offer. Det är höjtna offer. Det glöv jag om. Och sinner han säger mäkna så att jag kan löv jag här närlögen. Här är inte en folk att det är en lyckligare byggt. Det är inte viktigt. Och tar fyra samma vid nökken örmannen och samma vid Hasidim flytja ur bygdene. Och det som händer här och i Modein, bygden Modein och Juda, det är början till en uppröster som får ha avskan och allt detta öke och allt Juda-röj eller Juda-öch. Så att det här lika som li Ulma den här motstånd så alla sann utanför Jerusalem har det falta. Och nu har det östen dömer om att så det syriska här när lokala syriska här när lärare som rönnar räfsa jötarna för rönnar finna kvar jötar och just det här och rönnar räfsa där och då har du att ta färra efter nökron limna Hasidim och tar nokta bergas till sabbat och tar våra tecknade dövon och tar sig Mattatias vi ivtalaren Hasidim röstna till inte göra det till att det är spukt så där drippning bara till att det skulle bergas eller skulle göra näka sabbat
Og nu börjar en ordentlig vapna motstøva. En vapna motstøva og i møte syriska herradømnen og i Juda. Men Mattias stakkall, han gammal, han dør innan et år. Og så det Judas. Judas som tekker iver. Løyes motstørrørsene. Og Judas, han han kjente miljøderne. Han han som fikk ektnevne Makabeer. Det er ikke Hammer. Judas Hammer, hvis du vil, ja. Det er ikke Hammeren. Judas Makabeeren. Og hetta altså, han, og hvis du færger til israelska tradisjoner, israelska tradisjoner, så han nästan att lyckas till vi Gideon och David kong. För att han gör det. Så det visar sig mer han förstand och samma med Butchen Chassar att han har förstand för att skill för krutch. Och Mosrörsland hon blev så sett samman av två mån som man sätter sättne av Hasidim och alltså det är självt det vet jag att jag inte snackar om Hasidim va. Ta jag säger Hasidim så är det att han religiösa Rörsland som kom fram att han att Judaröje kom under grekiskt vald alltså och ta sig grekiskt som man är Syria. Allt att det blir såna grekiskt så börjar tar skriftlärt och häsre prästaner som och snö på av leviten och som var passat till som sucha hämta i Nehemias bok att ta i allt bruk grekiskt att Alexander den store och särskilt att det blev så extremt så blev det mer en sån här balkor, helt än bara män som det här, så blev det mer sån här skipbauer balkor, det är här skriftlärd och tar kalla av sig Hasidim. Så mestjer, och vad säger man hörskon, inte tar höjla av, men tar halka av, kan man säga, på tammatan. Och tar blev liksom till han religiösa Rörsland som blev nästan öjmynd av jödskare motstörrörsland. Och nu tar han vapna i upprörsen i början. Så han sätter samman av Taimon, Hasidim. Hvis du vill jag skriva i dag. Här, jag skriver Hasidim Rörsland. Och snir motstörrörsland vapna i motstøvan möter griskar mentan och syriska urvalt. Hur känner jag kvajter? Jag vet det väl. Och jag har räknat för enklare ordentligt. Det är extremt invecklat. Då jag säger Syria så må jag ni att vi tar griska syriska rutja. Alltså och jag som säger sammansättning av Hasidim och av Makabeerörsle. Det vill säga Makabeerni som då hese männer och alla filtjärn av Taimon. Och månen av Taimon är ett annars sjöan atronarlig, vill börja för atronarlig frälse, vill börja för jödsk och sion. Men Makabeerni sjalten tar undervitt så gänga tar hackre på i det kjellskaparliga, eller det nationala, det nationalistiska. Det vill säga politiskt frälse, okej? Det månen som det viktiga. Och då visste att det nog snäck folk och tar klara sig ordentligt väl. Ta vinna ur till syriska hövdingarna i till syriska herrnavlaren till ivrarna herrnavlaren för Juta, syriska herrnavlaren, så vinna där ösni att de syriska herrnavlaren för som är ute vid långt väster ut vid havet. Juta rackis ut vid havet, ja. Jag har faktiskt kost. Ja, han där. Nej, så läs. Ska jag Juta ta i upprörsen börjar. Juta är större än det här. Här som det inte släpper ha några jötska syra. Det stoppar det kan sälja några ärstande, men det säger det här. Och tar mäkna faktiskt Makabeerner. Ja, Jutas Makabeer, Judas Hammaren. Han vinner att ivrarna syriska herrnavlärarna i Juta. Och så vinner han ösning att de herrnavlärarna som
hever til øke som vestanfyr. Antiochos, minnes han, Antiochos Epiphanes, han stadigvæk konger. Nu han svak. Nu han godt nok i øyn. Han sender en stauran her til det at nye ber han opprøst. Og hesfer så meningen ikke bare at stekke opprøsten, men at slippe akkurat avviser her øynefjall. Utrodde seg sjøvn. Han sendte faktisk han her, og han sendte vittarmon trælhandlerne til å selge alle gjøter som træler omkring sted. Og så står herren kommer her til, og nå atla bare snøyder kan annan, bare herrene. Ta makabeiske herren, og ta nudje syriske herren som kommer. Og ta snøyder seg inn til levna her som den makabeiske herren Men det viser seg at Judas visste Evison, så han tatt rundt, og når det kommer til, så levant han. Og det blir sjálfur i raskeier av Judas og makabeerne, og tar vinna av de syriske herren, som kommer her til. Og så vundar en bare det er træt, på at det er en øren syriske herre, sunna for Jerusalem. Og nå ser det ut til at kanskje for etter genk, kanskje for etter rik, kanskje for etter klare å slippe av vi det syriske iverherredøm. Det er ikke politisk frelse. Her er stadig små syriske hernavardelder, og offisielt det stadig en pastor av syriske iverherredømme, men det er undertrykkelse som arden. Det er refsingene for jeg jødska sier. Det er jo smør. Det blir ikke støkken for dem. Det vil si at nå det faktisk kommet her til at det som opprørsen, hva var det opprørsen begynte? Opprunnelige, tog at det ble tvinket offra til en høytnan god. Og det slår ikke jødska sier. Det er ordene. Det har slått ned til. Det vil si at årsøkken til å bli en opprørster tar jeg faktisk klare det. Enda maler røtje, som han sier. Og tar komma til Jerusalem, fer inn i tempelet, og i 8 dager offra der til god. Og hadde jeg halta. Jeg hadde hørt om at jøder halta Hanukka. Det er dette som hadde halta. Henda makaber opprørster. Og bronalige kosfer. Men problemet er at det er ikke alt som er sant i at enda mal rett. Minnes det jeg sier at Mose-rørselen var samme sett av Tveimon, Hasidim og Makabeeren. Hasidim tar sida, job done, pjørsmål. Vi kunne offre etter tempelen, vi tar tempelet, vi kunne ha jødska syr. Hitt er svært. At vi tar en syrisk kong, gjør ikke ta skatt til deg, gjør ikke. Men ta sier makabeerne, nei. Hette er nu på Kamhalvin, nå skulle vi slippe kon totalt efter. Skulle ikke langt ta skatt til syr, vi skulle være kjølstort rich. Og det her som også henter av sånn her, til at det er jøder som bygger alle mødestan, ja? Rundt forskjellige sted. Tar blir blevet utsagt. Og så kan det som hender jøder. Arabiske stammer, som er så ikke jøder. I Domea, som dreier til Edom. I Gaza, Filisterer, forskjellige stedene. Og makaberer, Judas makaberer, han sender en her nord til Galilea, som er oppe langt norra, til vi Galilea er da, Galilea vatt ned, til at berga jøden og hjelpe jøden til Judea. Og jeg synes sånn fra Gilead og forskjellige stedene hvor jøder fører inn til Judea, her som det er frukt og fralst at offre til god og å være jøde. Men det er at rundt folk blir blitt trøtt av krutsk, pørsmål, akkurat som sier Hasidim, og når jeg folk, så det er pørsmål. Vi har 5 tempel nå, vi kan offre fri, vi kan ha akkurat jødske syr, tømsmål krutsk.
Så det blir lika som ett split här. Jag kan lägga också här på inte. Det händer allt möjligt annat nu, men vi kan bara lägga syndrom. Det är inte så viktigt. Det som händer är att det blir nästan ett borgarkrutsch. Han här strujer i mitten de som vilja ha politisk frälse och de som säger att det får inte bara ha religiös frälse. Det blir nästan ett borgarkrutsch i mitten. Halko struj i mitten. Tog att det som tar adrenalin-löjarna, det som har sitt med sig, det är att det gör inte vi ha en syrskan. Syrs överhadömes lunch vi får fri. Ja? Så ta i makaberna vill jag bli via strujast. Så ser det faktiskt vi syrar. Kom till lika hjälp bakom med mödres ner makaberna. Se ha sitt som till att det blev via strujast. Kom till lika bara få skil på dörren. Och så är det konkurren Antiochos han dejer. Han dör nu och han kommer fram med som möter Filip. Det är pyrka minnes ett navn. Det är så farligt. Men Filip han sänder en hernavlagare ner till Jota. Så hernavlagaren han gör det som Hasid i Matlai och sitter makaberna på plats. Jo, det gör han. Men han tycker östning och höjte vi att lägga templet fullkomna till grund där hvis det faktiskt utlevererar Jotas makabera. Då så jag har sett dem wow. Nej. Nu han att höjta akkurat när frälse. Så för där på efter som makaberen. Jotas och Jotas. Så det har hänt så att det kommer så sintlarna avtal här som Judea släpper att ha som jötsk och syr fri, men tar statik under syriskon övervalt. Men nu blir det vänta sintur. Jag Syria har inget problem. Jag ska hända in, ja. Rydde största, parstiat tar upprörstor och tar problem röstning vid Egyptalandet. Och i Antiochia så gör det här som ett Antioch här på inte. Något som när vid det som där i Tyskland. Här är upprörstor och i mot Syria. Och den syriske konkurren han ber om hjälp från Juda. Syriske konkurren ber om hjälp från Juda mot upprörelsen Antioch. Judas han dör i Bardia. Och Jonathan Bajansara han blev inte lejare makaber. Och nu är det fire som inte vill konkurrera i Syria. Och bara har bruk för det hjälp från Juda. Så nu blir han en starkare stöv. Bara säger kom till hjälp med er. Om det är två som ströjast om trona i Syria. Ta ut Demetrius och Alexander hvis det är en till. Och bara säger till vad ska hvis du erst. Så du bor jag så du bor mer så ska du släppa över hövspräster. Tal sig ska vara lejer för bäda blitzgröstarna och för alternativa rösterna. Och Jonathan han avtalar hjälpa Demetrius, andra av dem, att fyra att syrisk herme skulle ut i Jerusalem och han skulle släppa hövspräster, säger Jonathan. Nu är det den nästa batchen här. Och Demetrius han helt så inte tar det märknas så understryker han upprörelsen att Jakob men han helt inte lyfte och har varvat herme i Jerusalem. Men nu är det kommit så långt att som jag säger att här är så större problem att Juda är faktiskt så mycket störst att ha klarat att räcka syrar ut. Okej? Nu är det kommit från 34 Krist. Syria. Nej, och Juda skulle jag säga. Här är Kjolster. Det var kasta det syriska åk av sig. Och minns att säga att det var en politisk det var liksom
en politisk sida, en balkor, og en religiøs balkor som bare struttes mot syrjaren. Leiaren fyrir han politiska balken, altså Makaberen, til Jonathan Makaberen, Bodje, Juda som døye, han blevet en høvesprester. Det vil si han øysten leiare for den adrunna balken. Og så det her. Nå har vi ikke mer syrer forstår det her på et. Det vil si, hvordan skulle vi nå skipe akkurat samfunnet, ta vi da og finne fullt reiat. Så det ødene folk som sier det, men vi skulle ha en teokratisk stat. Vi skulle vende oss til god, og ha det på gamla måter. Og han balkeren som sier det, han balkeren som blev til fariseerne. Og i hese periodene, i 114 og 18 år fra kjølstør, nå sutja vi at sadukeerne som blir kommet fram. Til lykkes som en ivestat. Hinne. Hva gjør jeg nå? Sånn. Jonathan Stakkaden, han tar røysene. Vet du hva som blir høvesprester? Simon. Little Budge. Han ble valgt til høvesprest. Og fra 142 til 135, han ble virkjent røysene av Romer-røysene. Romer er vi sterk point. Og at når han så det soneren til han, soneren til Simon, som heter Johannes Hyrkanus. Og nå så gjør vi til at syriska røyke, det er et sånt ordentlig. Det tapper krutsk. Vi møter Pastia, med persisk røyke, og vi møter Romerion, og det er sånt, og Judea slipper ordentlig undan. Og det som Johannes gjør, vet du han gjør? Han høvesprester, ja? Han høvesprester, og han politisk lawyer. Det vil si, og det er en litt stort periode som vi har til, politisk lawyer og høvesprester til samme personer. Han sier, nå skulle vi vekse om et her. Vi tar en gøy og en sterskan, bare det av vandan her. Kom, vi får litt Samaria under dere. Ta vi hoksa om Israel, vi leser evangeliet som Israel, så hoksa vi om Israel. Og Israel til Galilea og Juda og alt det her økja, cirka som vi kjenner det. Men også om det, at ta vi der i 120 4 Krist, det passer ikke, det er ikke. Det ser bare så ut. Det er ikke før enn sånner Simon Makabera blir høvesprester, at han sier fra ledja Syria, fra ledja Samaria og Galilea under Juda. Det er simpelthen gjør. Han er høvesprester og leier eller stort. Ikke mer enn et år. Og han gjør det av. Han gjør det av at etter han, vet ikke hva han sier skulle være løyer i at med han. Kona han sier. Det er det ikke han, Han sier, han bestemmer til at sånn han sier, Aristobulus skal være høvesprester. Det vil si, forvirrende. Hun er mer stender her, Så er Johannes, han er høvesprester og er politisk løyer. Men det det gjør, så kan kona være politisk løyer, og sånne min skal være høvesprester. Fint. Det er det som har hendt. Men, sånne han sier det, jeg har ikke tid til å gjøre det, hvis det var han. Aristobulus, tar i papi hans er det gjør, når han er høvesprester, og mamma sier det, eller som politisk løyer. Han tenker mamma sine, Karen Fonksel. Det er han Øystein Bodja sinne, så at han Øystein kan slippe over det. Høvesprester, og han sier, er konger.
Fyrst för näkare tora kallar sig kong. Och gett sujane den gamla kongan är Arne utläggna. Han kallar sig kong. Han dör i arg efter. Bodja han säger, här nekt det skulle jag slägga i. Bodja han säger, som heter Alexander, han dekriver, nu han hövsprester och konkur. Men det är inte viktigt att minnas navnet, men det är viktigt att minnas vad det är som händer. Jo, det är akkurat blivit också störst, Samaria och Galea kom på i, och han som hövsprester och tidsar konkahöjte, så när han säger, arvat här, konkahöjte och hövspresthöjte, det är ju en och samma person. Och en Juda som att det blivit ett Israel, som är frälst. Ja? Och jag tror, jag ska det är minns kan vara jag har skrivit ner vid mittel 100 och 124 Krist. Och fariséerna tam ett. Snä Alexander han för östen vojar. Han för tek oss med andra rätt. Hur kan du? Här snäga höjte. Hade här att är Israel ta Alexander så det valt alltså sonen här Johannes som var son av Simon. Nu är det Abba son av Simon Makaber. Han så det valt det. Vilket munnen med halva så. Det så. Ber det att fariséerna håller med till. De ett. Hur ska du kalla det kong? Vi skulle bara hövspräst, men inte det. Och hur ska du vara på handamattan? Hur ska du färra och vara på handamattan och härna och lajare och krutsch att töjna? Men vi väntar det inne till. Halka till god. Halta låna. Halta mausolå. Halta tossa och låna. Halta talmud. Det lägger Alexander inte i. Det Alexander han undertrycker fariséerna. Att han säger han tar allt för dem. Och han stolar faktiskt nekmara sadkeern. Det var så det katemonerna att hemma. Sadkeern det var en aristokratisk ivestat. Tar så att vi skulle bara hålla med oss och inte annat. Alla hinna lånar inte särskilt ger. Tar de damt olja väl tar snacka oss om det politiska. Alltså att det politiska var viktigt. Nu narskas vi Nya Testamentet tøyene. Det som Alexander gjør det, hövsprester og konkur, han gjør det til som hvis det var gamla testamentet til som det hadde kattlet, han gjør det til som ikke var i egen herrens. Han hadde fariséerne sagt. Eller sett det fariséerne, ja. Og at skjer man det som tar skriva ta fariséerne at en Messias för att komma så för att sätta det välja och Israels rydja stånd som inte för att vara en maktgrejer på hända maten. Men som det är så dör Alexander Ösne och i 84 Krist norskas vid. Och Israel ser så ut till kjolstövet. Och Alexander dör vid det kort till valde. Konan säger. En intressant kvinna som heter Saloma Alexandra. Kona Alexandra. Hon sätter son så hon sätter han till hövspräst. Och hon ska lyckas som vara. Han blir inte löjaren. Det är också intressant. Så att hon vänder sig från saddukeerna och hon gör fariséerna frittspel. Hon gäst i den här politiken om att växa om Israel och krutsch och sånt. Så vi skulle ha en religiös stat, sier Saloma, og fariséerne tar den godt med gongt. Skipa samfunnet. Sånn av Hyrkanus, han er høvdsprester. Og tar for det bare en gongt. Og så her vi suttja, vi der bare i 88, i 70 og 4 Krist, at det blir for et nytt høyde kommer mittel fariséerne. Høyde mastar, eller rabbi. Det är svårt. Det är en ord över tillför. Men det är som att höjta för en lärtan
på andra måten. Så kan jag också säga till att Alexander, han som Max om det här, och som var mot farseraren, han sätter ett ra av stån. Ett domsra som har cirka 23 mans. Och det är det raje som blev till raje som Jesus vill sätta för. Han tar akard och så han sätter fram för raje. Det är inte någon gammal jødisk institution överhuvudtaget. Ett år om man har i Gamla testamentet. Det är en faktiskt värslig upprunnaliga allra helst, man vet inte ordentligt, och allra helst värsligt domsra som är sätta stånd i Jerusalem. Och innanför medan Alexander sitter, han talar sig i mitten 100 för Kristus och 70 för Kristus, vet det rai sätta stånd. Till det rai som men så kommer ta som mamma så kommer till så vänder hon att hattiga och ta gera farserna ta till ett religiöst råd alltså nu är det farser som ska se det som ran. Okej? Det som ens kommer kallas Sanhedrin och främmande malen. Det är rai plutla präster då som vi läser om i evangelierna. Och man ber att det var rabbi förstår. Och så när den Hyrakos, han är just när Makabera atten. Han är sätter som hövdspräster. Men som så alltid är så har det alltid en budget. Och sonen som blir henne, Salomo som är hövdspräster, han är just en budget. Och tar ju mamman dig. Så blir han inte uppröst. Han damer inte till fariseiska. Han är nekvälder som pappesyn, Alexander. Och så blir en ordentlig uppröst. Och i mittlen hesa var badjarna, Hyrcanus, Aristoteles, Annar, det är inte rätta. Talar sig bara i synen till Alexander och Salomo. Bara i synen, nu är föräldrarna bara i dig. Nu är tar striden kommer alltid, ja. Hur ska ha valt det här? Annar helt vi farserar någon och inger inte. Hyrcanus, han som blev sett till hövdspräster av mammasöjne, han var en också veik personlighet. Han hade en rådgivare som är ett Antipater. Och vet du hur Antipater var papet, ja? Så jag säger att han var östen kallar för Antipates. Han var pappa Herodes. Stor. Jag var inte också om kvar, det läser inte som inte, kvar kommer Herodes från, kvar han knappt här. Sen här, Makabera, Makaberen, efterkommer till Makaberen som är hövdspräster, att när Israel blev så störst, han är den här radioen tjasar. Antipater. Och Antipater, han gjorde Hyrcanus gav ra om att söka hjälp från Romarion. Snilt, eh? Aristoteles, hin badjansare som Øystein valgte, han søker Øystein hjälp från Romarion. Du måste hålla sig. Jag vet inte vad det är högsta för sig. Jag kan nämna mer att säga att jag söker det här med från. Det blev till ett Holkon Krutcher. Så kommer han själv. Så kommer de med som hjälp. Och näka väl mer rätt. Här är bara till att det var stry mittel två budget. Men gott det att komma i lugga. Fyrla sätt. Har det hört om Pompeius, generalen, och den största generalen i Romarriket. Han var en av de största särskats generaler i Romarriket. Han lejer stora parter av det som lejer Romarriket och alla vid nästrätt. Han till ändan så var han i krutsch emot Caesar valde i Romarriket och tappade. Det var bara i Greklandet och Caesar vann. Men Arntel så kommer Pompeius han är långt nästan för han är färdig att knusa det som är efter av Syria
Og han kommer til Jerusalem. Ja, takk. Skal jeg hjelpe deg til Jordan? Han teker bøyen. Og fyrer et lavinen. Knuser han sin sunder. Og setter romersk vald i Israel. Så, at nå har vi fralt så kvart forsvar. Nå kommer etter en makt her på en. Det kommer romer her. Og han teker bøyen vi valgt. Og så har han hesa boar badjanere. Hyrskanos, Øynemøyen og Aristobulus innmøyen. Bare be om hjelp. Han teker Hyrskanos og setter han til kong. Nei, men skilte ikke kong. Til høvsprest. Tog at han var ikke lettere styr. Og utvid Aristobulus. Og hver er det nå som virkelig sitter vi valgten og i Jota? Han Pompeius for heim. Hver er det nå som styr i Jota? Så vekkner de mer, noen som klarer at også til det. Rajeven til Hyrskanuset. Antipater. Papi Herodes. Nu blir det sånn hva det kommer fra at Herodes ble konger. Romer kommer inn. Han har sett at han veika av badgenen. Det søgneste etterkommeren, som Makaberen, som hun ikke valgt til. Til høvesprest, og rådgiver til honom, Antipater. Hva er så? Antipater, han dør. Samme år som Caesar dør. Og senatet i Rom veler å sette sonen til Antipater til kong i Israel. Nu er Herodes konger i Israel. Han tar kattlet han kong jødene, men som en jødisk landslott. Herodes konger. Herodes er større, som vi møter aller først i evangeliene. Han er øyelig paranoider. Han atler at han får alltid drepa rikka småbøttene. Han er benchefyr. Han har hørt år om en messias som er føtter. Han dør helt stort at nå. Og Israel, ja. Jødisk provins. Judea, som jøder kallar det. Jøder blir kallat. Nei, romer blir kallat alt for Judea. Da blir det opp. Mittel sinnen er tja. Herodes. Da vi kommer til er det hit nekkan blir forvirra av at lese nødje som heter og også Benjo hva er det som hakster? Er det Herodes eller er det Pilatus? Altså, hva er kvært og hva er det forhold til her? Hva er det som stemmer her? Ja, det som hakst det er ikke en keiser. Til Augustus keiser. Caesar var forresten tar ut kameralinsene. Han Caesar ombudget til Augustus. Han hakst. Og han tar dalt sånt der. Men så seta tar inn bare en jødiskan såleis. Judea province in the first century sender her. At til enda så bare en sånner tja Herodes som slipper at roa som en han är inte högste kung, han är under romerska kejsaren, men de var så just som själva som kung. Herodes Antipas, och i tur som heter Galilea, är norra, och Perea, är nere. Men Judea, det blev en beinleis romersk provins, under romersk om fyrstøvman. Och i nu testamentliga tog
fra, jeg vet ikke skriver det nye, jeg minnes ikke når det var han var akkurat. Han var fra 26,5 og framåt. Han var nok korsende, da vi kom til år 33, og så han sitter jo 6,5 Pilatus. Og at når han kom og grannar, og så kom Agrippa konkur, og så er. Og jeg tror ikke på det som ja. Til seg, han sitter her i Jerusalem, hukka seg, og tar så Jesus kommer, ta komma vi Jesus, ja. Gata gjøre mannen, han brått akkurat over. Da sier han tøymes ut, han bare fri. Så har han føtter, er han her norrifra, er han fra Nazaret? Han har ikke ikke mer, han har til under Herodes. Send han når. Han sender noe til han har sånn, er han galileer, ja. Men bøyene, er han føtter Nazaret? Nei, så skal han sorater til Pilatus. Og så sendt sorater. Så til Pilatus i Betlehem. Hva sier jeg? Jeg har kjent noe til Nazaret, han fra Galilea, men så oppdaget han føtter Betlehem. Ja, han har sendt sorater til Pilatus. Og så tog Pilatus i smør og sier, fint. Ut til mannen til at han vil være fri. For å huske om i Nødtestamentet tar jo vi høyre om ramverger eller tar vi høyre om fariseere at fariseerne tar var nok korsene kom det fra et det var nok korsene det var ikke gammelt ting så korsene men at det spratt veldig bors urtøy at det var undertrykt av Grekk. Ja? Spratt bors ur Hasidim-rørslene. Så det kjærer, det får bli en chans til det kjærer, tog at man vet litt om det. Man vet simpelthen ordentlig litt om det. Man har tatt over en ivestat, det hadde en annerledes trykk, det tror ikke på livet om det igjen. Man skulle halta med oss lov, altså bare 4 åkken, for at skaffa bättre samfunn, men ikke iverhalte alle henne låner som fariseerne skulle sette vi skulle iverhalte. Fariseerne var ganske nekv. Man vet at det skal være 6.000 tal til det var på det meste. Men det hadde så viktig en løyklod i det jødiske samfunnet. Vet dere hva Decapolis er for noe? Vet dere hva ordet Decapolis mester? Tudje bojer. Polis mest bojer. Og deka atla til tudja. Det som decimeter tudja. Så det var tudjo grisker bojer. Ta Jesus for i vattnet. Og stilla kjekknatt nå. Ta for han i Galilea. Ta for han til Decapolis. Og her var det hva hadde jeg her? Grusar, men det et eller annet av grusarne. Grusar er jo man ikke. Jo, det er ikke grusar. Så han hadde vært det. Han høytende grikker. Det er alt en avløying så som det ser ut av det som det er hent søvlig. Ja? Videre det hva mal var det må si på den måten. Tar av å kommunikere ved jøter. Jøter har kommunikeret med romer, så er det nok just grisk. Det var liksom engst i det. Hvis jeg en føringer skal ta seg i en pålending, så er man nødt til å gjøre det grisk. Nei, enskene. Så er det grikst. Her. Og alt årsaker til som Alexander en større gjørt. Her det man kunne sagt alt mulig annet. Men her er det man løsendrøvende, synderbetsfætene av hva det er som hent for at det øker i middelens tøyene, hva det kommer fra. Disse rørslene som er da. En annen rørsle som springer ut fra sånn her, som er fortsatt en rent nationalistisk rørsle som kommer fram under greskun iverhøydømme, så fortsetter romer kom atter til seg låter. Og tar den herren rørsla, rent nationalistisk,
om att kasta romerskt herradöme. Kasta romerskt herradöme av okon, och samma hatt som vi gör då vi grikst i herradöme. Och romer knusa till rörslarna till ändans. Til endans så var upprøst, stor upprøst i Jerusalem. Stor upprøst. Det hendte under Grikkon, som griska Syria, at han upprøste var, Makkabeerne, og det etnaist, det var vunnet, som kjølstyr. Ja? Under Romerion, det enda vi til samme, en upprøst. En ekkvislig upprøst. Men Hesefer, tappade det. Jødane. Det enda vi at det en lydel her med etter, som vudger seg oppi av en hedge som heter Masata. Og det vil ikke utgive oss. Og romer senda inn en stauran her, kringsetta Masata, og det enda vi at tar takka alle jødane her. Alle som oppi av Masata, nekker hundra, takka løy av seg. Heldre enn utgive oss romer her, utan två folk som bär för att det skulle och har vi vilja för att det skulle fortälja. Och det säger det är slä och i israelska herren omgång till åter ska man säga att fettla. Som en uimynd av det som hände ta. Och romer tar gör det här som Antiochos inte klarar. Romer lägger Jerusalem i öj. Israel var sprøtt ut om Adelheim. Nei, Jøda var sprøtt ut om Adelheimen. De missade sitt heimland. Det romer tek å knuse det fullkomlige. På samme måte som det gjør hvis nek andre folk snakker er det. Og ta færre rundt om Adelheimen. Færre norretter, sur til Afrika, færre estretter, norretter til Russland, vestretter inn i Europa, så at den fortsetter der til Amerika. Og i 1830 ber en rörsla i Europa som kallas sionisma. Det är funter i Basel i 1895 som säger till att vi får skapa en politisk rörsla att få Israel, att få jötan att till hemland i Israel. Och den israeliska stat tar bedre att göra. Och att han har satt en hemspartiga. Ta jöta för att när jöta tunningarna ta färra och i 13 färra i 13 14 och färra jöta i 100 000 dovis till åter till att här steg. Och Israels staten vill sätta stone i majmanna 1984 40% av folk nu i staten där är jötar. Det är extremt fascinerande tanke att folk existerar över till vi en identitet som folk och som människan och från 18 fram till 1984 eller fram till 1913 utan att bygga en sted. Which betyder att det inte officiellt var vidkänd som till de kurder som inte har vidkänt hemland men det bygger havast allt och genom bestämt sted. Och bara till världen andra ting än det. Kan det så vara det? Det är otroligt fascinerande att hvis vi tog som utläggterna, hina utläggterna och fjärstår till Babylon att jötar tar östen helt fast på kattar vårso. Självt med önek ting bröttest och extremt nek ting bröttest i 2000 årene men det händer allikevel det här. De flesta jötar det tar tryck inte god. Det syns som jackorna vi tror man är god tar då. Så att ateister. Men de känner sig som jötar och vet vad det är. Och tar tryckande jötarna tar halta så stadigt till torrarna som tar ösnen helt sig till. Så det var utläggt till Babylon. Jag har inte mer noter. Och jag hade att det uppgör kört efter det mer. Men att här. Jag snackar redan ägg för jag har inte. Men det är som jag har sagt. Som jag skulle spörsta om. Jag hoppas att det finns syndran sammanhang
hvordan det hang sammen i middelen utleggene og just nytestamentet brød. Ja, det er det. Flott.